Hej på er och välkomna till del 2 av min recension av all hudvård ifrån Rituals. För 6 veckor sedan så började jag testa Rituals hudvård. Jag har gjort en del 1 där jag pratar om produkterna etc. Jag har lagt till några produkter som jag pratade om i den videon, som till exempel solskydd. Jag har också lagt till en face exfoliering, deras cleansing balm och deras eye makeup remover. Så jag kommer prata och recensera om dem också och prata lite mer om hur de har känts och sådär också givetvis. Så jag skulle rekommendera att ni tittar på del nummer 1, men här kommer alltså en del utav recensionen på Rituals. Jag har precis varit magsjuk i 4 dagar, så jag orkade inte ens sminka mig i morse. Jag har gjort mina bryn lite, men jag orkade inte mer. Men jag ville jättegärna att ni skulle få den här videon idag, så jag tänkte att jag kör. Vi börjar väl helt enkelt från början. Vad gör man först? Man tar bort sminket. Det första jag pratade om i den videon är deras micellärvatten. Och den här är det jag tänkte att använda som en första stegsrengöring i hela testet. Men sen berättade ni för mig att de visst har ett cleansing balm. Det måste bara varit slut om på den jakten som jag var på liksom innan jag började det här testet. Men micellärvattnet först då. Jättetrevligt micellärvatten som gör det den ska. Men som mycket annat när det kommer till de här produkterna, så är alla samtliga produkter extremt parfymerade. Och det gör också att mina något känsliga ögon, inte superkänsliga ögon, det gör ganska ont. Det är samma sak med samtliga utav rengöringarna faktiskt. Eller utav första stegsrengöringarna kan vi väl säga. För att den vanliga rengöringen, not so much. Men det är alltså micellärvattnet, eye makeup remover och cleansing balmet. Och där måste jag säga att cleansing balmet är värst. Men jag gillar micellärvatten, jag tycker om förpackningen, jag gillar vad den jobbar etc. Jag gillar egentligen allting med den förutom att den gör lite ont då i mina ögon. Sedan kan vi gå vidare då till cleansing balmet som jag då har använt som den riktiga första stegsanvändningen. Jag har givetvis använt micellärvatten också som ni ser. Men det här är en oljerengöring som kommer ut som ett balm i texturen. Jag älskar förpackningen, att det inte är en burk. Det är det negativa med många balmprodukter tycker jag, alltså första stegsrengöring, att de är i en burk. Man måste gräva i burkar eller ha spatlar och så. Då föredrar jag verkligen att det här formatet. Den är inte jättestor dock, det är 100 ml, det kanske är. Det kanske är ganska standard när jag tänker efter för övrigt. Men den är inte jättestor, men den är ganska dryg, man behöver inte så mycket. Älskar hur den här löser upp smink. Den är lätt att skölja av. Jag älskar allting med den, men den svider i mina ögon så jag håller på att dö. Och jag tror att det är på grund av parfymeringen i den. Det är ju moringa och sweet almond oil i den. Och jag vet inte om det är moringan kanske som gör ont i mina ögon, men de gör fruktansvärt ont. Det gör inte ont på mina eksem eller så, utan i ögonen liksom. Trots att jag ibland försöker att inte gnugga in det i ögat och verkligen hålla ögonen stängda och så gör den alltid ont. Vilket är synd, för det är ett jättetrevligt cleansing balm. Och som sagt, jag älskar förpackningen. Eye makeup remover har jag använt absolut minst, bara ner hit ungefär. Jag vet inte direkt om ni ser, men inte så jättemycket, för man behöver inte så mycket varje gång. Tycker jättemycket om också, speciellt när jag gjort typ glitter eller typ ett ordentligt cut crease eller väldigt, väldigt mycket smink på ögonen eller vattenfast ögonmakeup. Så jag tyckte om den här jättemycket, men det är tyvärr samma grej där. Svider i ögonen, supersynd, för det är en jättetrevlig, alla 3 rengöringar är superbra. Gör verkligen allting som de ska, jag är jätteimponerad. Det var inte så att jag gick in med inställningen om att Rituals hudvård skulle vara dålig, för det gjorde jag absolut inte. Men jag hade inte jättehöga förväntningar. Men överlag, jag kommer ju prata om det när jag pratar om alla produkter, men överlag så är det parfymeringen som stör mig. Hade det inte varit så bra, mycket parfymerat, då hade jag antagligen älskat jättemånga av de här produkterna väldigt, väldigt länge. Rengöringen dock har jag nästan tagit slut på faktiskt de här 6 veckorna. Det är några dagar kvar i den, absolut. Men det här är alltså deras Velvety Smooth Cleansing Foam. Den här tycker jag jättemycket om. Den har en så himla härlig textur. Den doftar faktiskt inte speciellt mycket och den gör inte ont i mina ögon. Den här kommer jag definitivt köpa igen. Den här är jättetrevlig. Den är absolut parfymerad, men den gör inte ont i ögonen, den gör inte ont på mina eksem. Jag tycker inte att jag blir torr av den. Jag älskar förpackningen. Jag tycker jättemycket om den här och jag blir ordentligt ren utan att känna mig stram eller torr. Så det här är också en riktig vinnare i min bok.
Antagligen det bästa hela testet tror jag. Nej, jag har en sak till som jag tror är mina favoriter i det här testet. Men den här är riktigt, riktigt bra. Så vill ni testa någonting så tycker jag definitivt att det är den här. Och nästa tycker jag helt okej bra om. Det här är deras face exfoliator. Den här pratade jag då inte om i första videon heller. Det här är alltså en, det står att det är moringa och bamboo. Det är en exfoliering som kommer upp som en kräm så här. Och har små, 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 små sandkorn nästan. Supermild och snäll exfoliering, har funkat skitbra. Tycker jättemycket om, men det är lite där igen med parfymeringen. Jag är ju inte att och exfoliera på ögonlock och sånt, för det ska man inte göra. Och därför så vet jag inte om den gör ont i ögonen, men den är väldigt väldigt lätt att använda. Både till exempel om man gillar att göra det i duschen eller om man gillar det vid handfatet. Den är lätt att få bort, den kladdar inte. Den är väldigt effektiv och jag får en väldigt, väldigt fin glow av den. Så den här tycker jag också jättemycket om. Det är inte en tvärfavorit, men jag tycker väldigt mycket om den. Och den har varit otroligt härlig med resten av produkterna. Så jag gillar den här också jättemycket. Det är bara inte en tvärfavorit. Och om ni undrar vad det är som plingar så har jag inte stängt av ljudet på min dator. I am so sorry. Sen kommer vi till serum, krämer etc. Det här var, när jag började det här testet skull, helt nya. Det här är Natural Boosters ifrån Rituals. Jag har haft två stycken, eller jag har två stycken här. Det är peptiderna och hyaluronic aciden. De här är bäst i testet. De här tillsammans med rengöringen, I would absolutely buy again. Jag har hyaluronic aciden som är superlätt på huden. Alltså den är som vatten, vilket jag verkligen tycker om i hyaluronic acid formula. Att de inte är för tjocka, de pillar inte under någonting, sitter fint under smink. Det är det här med doften igen lite då. De här är inte jo. De är ordentligt kraftigt parfymerade, det kommer vi inte undan. En del människor kommer tycka om det. Min hud tycker tyvärr inte, älskar inte parfymeringen, men många gör det, annars hade inte företag fortsatt att parfymera sina produkter så mycket. Men de här är jättetrevliga, men min favorit där är peptiderna. Jag älskar peptider etc. och den här liksom jobbar med att bygga upp huden och gör den liksom smidigare och älskar allting med den här. Det här är typ det perfekta dagsserumet eller som en booster då innan ditt serum. Absolut fantastiska. 100% would buy again. Jag är sugen på att testa de andra i den här serien också. För det finns typ 5 boosters tror jag, med bakushol, någonting mer och någonting mer, jag kommer inte ihåg. Men de här är jätte jättetrevliga. Would 100% buy again. Jag har ett glow serum kan man väl kalla det till ögonen. Jag har använt den som en ögonkräm. Det här är Glow Anti-Aging Eye Concentrate med Saffron, Flower och Holy Lotus. Den här tycker jag inte om alls. Den kommer ut ganska typ, nu är det lite sån här du vet som har torkat i pumpen, men den kommer ut som en ganska flötig kräm. Trevlig konsistens som sjunker in, men den pillar under smink. Den blir väldigt lätt för mycket produkt, man behöver väldigt lite och den tar väldigt lång tid att sjunka in. Så det här är inte en favoritprodukt, jag har använt den på kvällarna för att verkligen testa den ändå. Jag tycker inte direkt att den gör någonting. Och om jag tycker att den gör någonting så tycker inte jag att den gör någonting så himla bra. Om jag ska vara ärlig. Så this is not a favorite of mine, I must say. Än den här tycker jag är ett skip. Jag märker ingen skillnad. Jag tycker inte den sitter fint under smink. Den jobbar inte bra ihop med andra produkter. I don't really need it. I don't like it. Den här däremot. Det här är deras återfuktande serum. Då i Hydrate-serien. Och den här tycker jag. Ja, den här tycker jag om. Jag har spräckt den här serien nu. I pumpen. Jag har väl tappat den för många gånger. Jag gillar konsistensen. Den har en liksom tunn konsistens, inte lika balmig som ögonkrämen eller så här så. Den sjunker in fint, den är väldigt dryg, den luktar otroligt mycket. Men med det sagt så tycker jag att den har hjälpt min hud att verkligen bli återfuktad och jag har fått en jättefin glow. Jag har inte gjort så jättemycket hudvårdsrutin just nu på morgonen förutom bara peptidboosten och en kräm och lite solskydd givetvis. Så jag känner verkligen skillnad när jag har använt den och när jag inte har använt den. Supertrevlig, gillar verkligen förpackningen då, förutom att den tydligen har spruckit här då. Men det är nog tyvärr handhavande fel och inte produktens fel. Jag vet inte om jag har missat det, men jag är lite klantig. Jag har inte tappat något hittills, nu jinxade jag det, fan. Men supertrevligt serum, väldigt drygt. Gillar förpackningen. Krämerna som jag har testat är två stycken, jag har då haft
Nu ska vi se om ni ser. Dag och natt. Det första jag vill säga är, jag behöver inte tjata om parfymen mer, ni vet att allting är parfymerat. Det första är att jag märker typ ingen skillnad på dag- och nattkrämen. När jag testade den första gången så märkte jag en skillnad. Men jag har typ tagit den som står längst upp nu. Jag märker inte skillnaden från dag till dag. Jag märker inte heller skillnaden från under smink. Om det är den, vad ska man säga, natten eller dagen. Det här är alltså då, ni ska få veta exakt, anti-aging day cream och night cream. Jag tycker att nattkrämer ofta är fetare och oljigare på huden, men det är inte den här. Jag märker i alla fall ingen skillnad. Jag vet inte om det är för att jag är så torr att det bara säger slurp, men jag märker ingen skillnad på dem. Med det sagt så tycker jag verkligen om det här, och om vi inte pratar om det tillräckligt mycket i förra videon, så är ju det här ett refill-system. Nu orkar inte jag göra det, men man puttar upp den här liksom och byter ut själva vaggan, och det tycker jag jättemycket om. Superhärligt liksom, jag tycker om tänket. Men de här skulle jag nog inte köpa om. Jag tycker krämerna är trevliga, de sitter fint under smink, de återfuktar ordentligt. Men jag hade hellre använt en annan, det måste jag säga. Det finns en hel del guldkorn ifrån det här, men de här är inte en av dem. Det är inga dåliga krämer, det tycker jag verkligen inte. Jag kommer liksom inte slänga ut dem nu och aldrig använda dem igen, utan jag kommer säkert att använda upp dem. Men inte mer än så. Utan jag tycker att de är helt ok. De är väldigt väldigt dryga, det måste jag säga. Nu har den här stått lite liggande så här, för jag hade den i necessär, så nu ser man inte exakt, men jag har använt kanske en tredjedel av dag- och nattkrämerna på de här 6 veckorna, vilket jag tycker är en väldigt rimlig mängd. Då blir det 6 veckor gånger 2. Alltså det blir lång tid alltså. Det är 4 månader eller? Vad blir det? Skitbra i alla fall, jag tycker de är jättetrevliga. Så ja. Sedan är det dags för oljan, och den här serien jag har använt riktigt mycket av. Det här är från Glow-serien. Den här är nice, för det första så älskar jag förpackningen, den är så fin. Och den är supertrevlig, det är en lätt olja som inte känns som olivolja på ansiktet liksom. Eller något annat som verkligen klingar, utan den sjunker in fint. Den är jättetrevlig tillsammans med ett massageverktyg eller under smink. Eller till och med i smink, jag har använt den här i flera av mina foundations som jag tycker om att använda olja med. Den här är också jättetrevlig. Verkligen alltså, jag gillar den starkt. Så oljan är härlig och får ett stort tumme upp från mig. Sedan är det det här. Jag önskar att jag kunde säga att det här är det bästa solskyddet jag har testat. Det är det inte. Det är ett bra solskydd, men doften är hemsk. Den här är mest parfymerad utav alla produkterna, vilket jag antar är för att de vill maskera doften av SPF. För den luktar inte SPF, den luktar någonting helt annat. Jag har precis innan den här videon smörjt in mig med den. Och den lämnar inget typ av white cast när man låter den sjunka in. Den är lätt att dosera, jag gillar förpackningen, jag älskar färgen. Det är en schysst storlek, det är ändå 50 ml liksom, det är SPF 50. Jag tycker jättemycket om den här, men doften är fruktansvärd. Så fruktansvärd faktiskt att jag har inte kunnat använda den hela den här veckan. Eller hela den här perioden, alltså jag har inte kunnat det, det är inte en chans. Jag har kunnat använda den typ när vi är ute. Vi har varit ute lite grann och typ så här, jag behöver smeta på lite på axlar och sånt. Men alltså jag kan inte ha den i ansiktet och fylla på under dagen och sånt, för doften går inte heller. En del solskydd doftar som fan vid applikation, och efter 2 minuter så är det borta. Det gör inte den här, utan det stannar kvar och det är jobbigt och lite tråkigt. Men solskyddet, om jag ska kolla på själva skyddet, hur den sitter, hur den känns etc, så tycker jag att det är ett jättebra solskydd. Och när jag pratat om den här på min Instagram story, så verkar ni vara jättemånga som tycker om den. Så det är trevligt om ni klarar av doften eller inte känner någon doft. Men jag gör det bara inte. Jag kommer säkert använda upp den här tuben typ på axlar och dekolletage och sånt, men jag kommer inte använda den i ansiktet, slut. För att jag kvävs. Och det är min ganska korta lilla grej. Jag har också använt sheetmaskarna. Jag har inte dem kvar obviously, för att jag har använt upp dem som jag hade. Flera stycken utav varje. Den blåa som jag tror heter Hydrate, älskade jag. Den var så bra. Så ska ni testa någon sheetmask därifrån, så tycker jag definitivt den. Vilken skillnad i min hud verkligen. Men jag har inga kvar att visa er tyvärr. Jag tror inte att det var någonting mer. Har jag glömt någonting så ber jag om ursäkt. Det är inte så lätt, du vet, när man har använt dem under så lång period, så ställer jag saker lite här och var i det här hemmet liksom. Så, jag hoppas att ni tyckte om den här recensionen. Lämna jättegärna en kommentar vilket hudvårdsmärke ni vill att jag testar härnäst. Jag tror att jag har en ganska bra ett bra hum. Men nu ska jag testa lite annat, mycket hudvård på min hud, eller på min Instagram om ni vill se mer. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen ses vi igen i min nästa video.